Ja, solen gassar, men sån där supervärme är det ju inte direkt här uppe i Tavelsjö. Trots att våren är på gång in så finns det fortfarande snö och friska vindar här uppe i skogarna. Men jag är tillbaka hos Ulf Andersson, ni vet Dodge-mannen. Han håller väl på att skruva här inne och det var ju ett tag sedan sist som sagt. Så att vi går väl in och ser hur långt Kärna kommer med sitt bygge. Ja, här står han ju. Bula på lite. Jajamän. Motorn är läckad. Allting är injusterat. Så att nu är det växellådan som jag väntar på. Sen är det väl färdigt för att monteras i bilen. Jag ska ha dit tändkablar och sånt här nu i kväll. Och så sen när lådan kommer förhoppningsvis i slutet av nästa vecka. Eller om det blir veckan efter påsk. Då kan jag skruva ihop den och sätta in den så att då sitter den på plats i bilen sen. Är det de enda delarna som saknas i det här bygget? Eller har du alla? No. När vi träffades sist då pratade jag lite grann om det här med beställningar. Och cabpåsen, cabskydd från och vajrarna till cabställningen, de är fortfarande inte, de har inte kommit. De ska komma i slutet av februari och antas komma någon gång i mitten av april. Och det är ju tack vare covid och problemet med deras leveranser från deras suppliers runt om i världen. Så att det är ju en jätteutmaning. Men under tiden givetvis, för jag har ju inte tid att liksom inte göra någonting. Då handlar det om att ja, men då gör jag allt annat. När den andra bilen stod här, här står det ju en bubbla nu. Jajamän, jag var tvungen att köra ut den för jag håller på att hjälpa äldsta sonen Kevins sambo Monica med att... Dels här har vi renoverat topparna, så nu ska vi montera det sista nu ikväll och köra ut den. Och sen köra in den andra Dodgen igen, så jag kan fortsätta att demontera på den. Så de fick byta plats? De fick tillfälligt byta plats så jag kunde hjälpa han att få den här bilen klar. Så att, då tänkte jag att det är klart man ställer upp på banan. Självklart, men då får vi gå dit och kika på den då, där den andra står. Jajamän. Så här ser den ut nu efter lackering och ihopmontering så här långt i varje fall. Nu är den här kittad som det ska göras och det är lackerat överallt. Alla kablar är renoverade, alla lamphållare, elhärver är renoverad. Det är ny tank, det är gjort i ordning i tankrör och så vidare och bytt ut gummigrejer som har varit dåliga. Och så ett ovanligt tillbehör. Bagagerumsbelysning på en cabriolet är extremt ovanligt. Han är beställd med det när den beställdes från Detroit. Nej, men du skulle väl ha allt som det var original så att den här ska vara där? Ja, man kan ju inte bygga en hot rod. Så fick jag tag på originaldekan här under för domkraftsinstruktion. Så att den finns med. Och till det så kommer jag nu sen att montera reservhjul och bagagerumsmattan kommer nu här ändra idag eller imorgon. Så då är det som färdigt här i skuffen och då kan jag sätta lite tätningslisten runt skuffen också. Då är det här helt färdigt. Är det inte svårt att hålla koll på liksom alla de här små delarna som lister? Och... Nej, inte efter 42 år. Nej, du är ju som facit för de här. Ja, men lite grann. Så att det är mer egentligen, som det har varit nu sista året ska man säga, egentligen sen covid började så... Utmaningen är egentligen att få grejerna från leverantörerna. För leverantörerna i USA som normalt har dem, de har problem att få det från tillverkarna. Så egentligen är det där skon klämmer lite grann faktiskt. Jag menar, även fast man kan ganska mycket om ett specifikt bimärke och en modell, så jag menar, kom ihåg just att där ska det sitta en list. Jo, men det, efter 42 år så sitter den kunskapen. Det är garanti på det. Ja, ja, i och för sig om man tar isär dem och den totalrenoverar dem så vet man ju. Men... Ja, men precis. Jo. Och den, som den här bilen som jag köpte helt i delar, det har ju ändå varit tacknämligt att 85-90% av alla grejer har funnits. Så att hittills i varje fall har jag där bara ditsatt originalskruvar. Originalskruvar, brickor, kabelklammer och så vidare. Så att allt är verkligen som det ska vara. Vad var det absolut svåraste till just den här modellen att få tag på då? Det svåraste faktiskt är sidorutorna bak samt kromlisterna runt framrutan. Är det extremt bristvara på dem eller? Ja, de existerar nästan inte. Inte i fräscht skick i varje fall. Jag fick tag på jättefina som jag renoverar. Och så nästa som inte finns, det är listerna runt fronten. Det man brukar kalla för hockeyklubbor. Det är extremt, extremt svårt. Men det har jag hittat, tack och lov. Sen här på
Är det renoverat bromsarna nu på den här sidan? Du såg ju på där motorn är, där de, frambromsarna, de är ju redan färdiga renoverade, hela framvagn för övrigt också. Det som är kvar är bromsarna på andra sidan. Sen är alla sidorutor satt dit, förutom sidor, den här rutan på andra sidan, den gick iväg från Kanada i torsdags. Hittade en kille som hade två stycken. Så då kommer de, så då kan jag montera det. Cab-motorerna är testkörda och provade. Alla elhärvor sitter monterade och klamrat på originalsätt. Här har jag beställt en originaltejp så jag kan dra fast de här elhärvorna så att de sitter när jag ska lägga in mattan som jag fick här förra veckan. Instrumentbrädan som jag visade tidigare, den är ju färdigrenoverad och färdigtestad, så den är ju helt färdig. Det som har varit svårt är de här listerna. Tack vare övertid så blir de väldigt dåliga. Men det är fixat. Sidorutor och allt sånt här är injusterat. Det är lackat så här och så är det lackat och röda färgen som ska vara. För det är ju röda dörrsidor på den här modellen. När det är vit bil och röd inredning. Är de lite ljusare röda eller exakt det? Nej, de är aningen ljusare än det mörkröda. Aningen. Så det kommer bli en fin symbios där? Jajamän. Ja, det kommer bli jättefint. Och det matchar även mattan faktiskt. Sen är jag bara på att skruva hit. Det här skruvade jag hit igår. De här avgasportarna och den här Chrysler-stjärnan. Sen är det monterat alla lister. Och de som är svåra, det är givetvis de här hockeyklubborna som man kallar det. Eller på engelska candy canes. Folk tar på en bra grill. Renovera huvudemblemet. Och så maskera här under, här bakom grillen. När man såg bilen framifrån, då ska det vara svart mot kylarbalken. Så att det ska vara helt svart när man ser allting genom grillen. Alla bilar som hade ljusa färger, och det hade alla bilfabrikanter för övrigt. Alla ville ha att man ska inte se bilens färg genom grillen. Utan det ska vara svart. För det såg mer ordentligt ut. Sen har jag haft en kompis som har helrenoverat kylaren. Jag har renoverat elhärvorna, värmepaketet och kopplat det. Fått tag på en spolarburk med rätt slang med räfflor. Är det här exakt som det var på fabrik? Check. Men det har du inte kollat utan det vet du bara. Jajamän, det vet jag. Kylaren är helt renoverad. Numbers matching. Och så fick jag tag på de här. Så att det här är också renoverat. De här fälterna som är här. Red, white and blue. Så det är renoverat. Och så fick jag tag på jättefräscha sådana här GT-fener. Men sånt här borde man kunna tycka ändå. Att det finns liksom new old stock. Ja, om man har fruktansvärt med tur. Tycker du att du har haft mycket tur i ditt letande med delar till dina bilar? Jo, det får man nog säga. Över tid har man ju haft. Men det är ju tack vare att man har hållit på så många år med dem. Så att man har kunskapen. Och vet var man ska leta kanske först och främst. Sen har jag ju helt renoverat alla hjulslister. Så de är ju nedslipade för de är ju rostfria. Så de är nedslipade och så högglanspolerade då. Sen det som är kvar här på den här sidan nu, det är ju själva då bromsrenovering. Det som är kvar nu det är bromsrör. Sen är bromsarna bakfärdig. Så då kan man sätta den på hjul. Fast det ska monteras en hjulhuslist här också. Efter. Så den är inte monterad. Och så original med kromat tanklock. Som tillbehör. Den här soffan fick jag tag på av en kompis i Sollefteå. Jörgen som var hit. Så att den här ska kläs om nu med rött tyg från en soffa som har suttit i en 2-dollars hardtop. Så då får jag rätt material på den här. Så då kommer det att bli bra. Ja, den här färgen matchar inte så där bra med rött. Nej, det går bort direkt kan jag säga. Det är egentligen det att säga om den här bilen så här långt. Här har jag bara på att demontera saker till aircondition under instrumentbrädan och ta bort eftersom. Så att nu är det tänkt att helgen då ska jag lyfta loss dörrarna och huven när den kommer in i garaget. Och lägga undan det för att fortsätta demonteringen. Och så sen ska det tas loss baksäten. De här innerstolarna ska ju till cabrioleten. Kromlisten över taket ska bort. Skuffen ska tas loss och så vidare. Och sen är det att demontera så att jag kan ta loss motor och växellåda. Och återigen så är det ju så att när man har hållit på nu med till exempel arbete på andra bin. Så den här bin, eftersom den är oskruvad, är ju det här ett jättebra referensobjekt. Man får veta exakt hur det såg ut. Och här kan man också se runt fronten hur det har varit lackerat svart. Så kallad blackout. Förra veckan så skickar de nu original vinyltak. Originalmaterial från 65 har jag lyckats spåra upp. I Oregon. Transporttiderna från USA har ju nästan fördubblats. Du snabbare åka över själv och hämta? Alla gånger, ja. Så är det faktiskt. Och det är ju lite tråkigt. Men nu är det här med corona och det flygs inte lika mycket.
Det blir utmaningar, det är bara att konstatera. Vi påverkas, eller våran hobby påverkas faktiskt. Och sen är det klart att man blir ju ivrigare ju närmare sommaren det kom. Det här är ju storna som sagt, du ser ju den röda färgen. Den påminner ju starkt om den andra som är lackerad på cabrioleten. Ja, fräsig röd. Mm, jättehärlig röd färg, verkligen. Väldigt behaglig. Men nu när jag har gjort den här så har vi fått ett till objekt. För jag, genom en kompis Johan lyckades jag köpa en 2-dollars-hardtop till ett repobjekt. Och då tyckte frun att ja, men det, den kan ju jag ta. Och då ville jag också ha den vit med röd inredning och rött tak. För en sån hade faktiskt min farfar på 60-talet. Så han har alltså haft en 65-dark. Det vart ju helt vrickat. Så då ska jag renovera en sån här åt frun också. Så den ligger trea i kön nu då? Jajamän, den är trea i kön. Så fortsättning följer.